I just got a burden of souls. Kill 20 mobs. Well, so another quest. Why am I back in Ogrimma? You serious? Oh, and I swear I clicked on the innkeeper. Oh my god. Dinky and I maybe could summon you. You can't, you need another. No, we can. It's 1 plus 2. Yeah, I summon, he clicks. Done. You need another one. No. You need two people to click at the same time, or one summons. No. You sure? Yeah. Dinky! Really? You summon me. I fucking summon you. Yeah, I swear I set my hearthstone to fucking Thralma. Are you Dorotok? fucking hearthstone. I'm like, fuck running back to Thralma. Hearthstone. I'm in Ogrimma. I'm like, well. Yikes. Borde ändå vara nära 5 och 4. Ja. Du får jag ta in Mortis eller någonting. Jag är inte kör en till run alltså. GG. Jävla bög alltså. Hejdå Boris. Nej, jag menar tvärtom. Hejdå Rygg. Eller Pierre redo för sum eller bör du... Är du här? En minut så är jag redo för sum. Okej, du är chatt. Ah, kukluder. Han ramlar ner från hiss. Nej. Nu var på ett annat layer så nu knullar det mitt quest. Gjorde du den där skorten? Det var sex med... Ja, det var sex minuter. Vänta, vad hände? Vad hände? Men, kan man ens göra det på 60? Ja. Hej, du vet när du vet vad ska flyga efter den här elementen och så karga summa du vet och så försvann. It's just a short layer. Walk, okej? Okay? Fast jobb. Jag orkar inte. Jag bara tar summen. Ta bara summen. Fuck det där questet. Alltså du kan göra det när det var din och ska ge mig bara summen. Spara den. Du fick summen va? By the way. Jag bara orkar inte. Riktig layer griefing verkligen. Fan, jag ska trolla någon i Skype. Men det är typ på någon. Kolla koll på någon gör det questet. Ska man vara i biter om du vet. Bara... Kan du hjälpa mig med grupp lite snabbt där? Okej, det var oj. Jag fick det. Nej. Va? Nej. Ni kanske skickade summen till en annan layer. Ja, spring tillbaka då. För fan. Men Rickard, vad tror du är bättre? 5 mer krit eller 5 mer AP? Hunters. 5 krit. 5 mer krit eller 5 mer AP? 5 krit. Ja. Är det reset? Ja, just det. Är du ute? Ja, alla är ute. Så då är det. Och kan jag i alla fall glädja mig åt att jag är snabbare än alla er. Poggers. Poggers? Hittar du poggers? Kappa. Pias mor i såna stick alltså. Inte bara det. Kuk! Snabbare än oss var det va? First in days! Snabbare Pia!